Nu drar vi igång då. Ja, då kör vi. Skål. Skål. Hej. Varmt välkomna till tillbaka. Vår fjärde version av vår fjärde avsnitt av vinvloggen. Precis. Förra veckan så hade vi ju en gäst. Ja, det hade det var vi. Jätteroligt. Det kändes bra, det kändes som att det var mycket innehåll. Inte så mycket... Snillen spekulerar som vi brukar vara. Nej, men det var väldigt roligt att ha Ludovic på besök. Ja, verkligen. Och han har fortsatt att skicka massor av länkar till mig om saker som... Ja, men liksom, så bra. Så det kommer att dyka upp lite saker. Bland annat så pratar vi mycket om en vinauktion som tydligen ska vara i en stad som heter Bonn. Någonting franskt. Ja. Men det tar vi långt senare. Idag så ska vi prova ett vin från Bordeaux. Bordeaux, absolut. Äntligen Bordeaux, har det kommit Bordeaux. Det har vi ju sjungit om många gånger på diverse universitet. Exakt. Det här är ett Saint-Emilion. Och det är från den höga... Högra delen av Bordeaux. Precis. Alltså, man delar upp Bordeaux i två olika delar beroende på hur en flod som heter Gironde som tar sig in från Atlanten som delar upp sig i två stycken floder, Garonne och Dordogne. Fina uttal här. Jag känner det. Alltså, jag channeling my inner French. Absolut. Och då delar man upp det alltså, i vänstra stranden och högra stranden. Och vi är i den högra stranden där man hittar områdena Pomerol och Saint-Emilion. Vinet heter Christian Moyeux, tror jag att det ska uttalas. Kan du någonting om den här vingården, Heidi? Ja, men jag har faktiskt funderat lite på det här. Och döm min förvåning när jag slog upp det här och fann ytterligare en familjegård. Ja, men vad fint. Jag gillar att vi har konsekventa viner. Tack. Tack, tack. Den här familjegården grundades 1937 redan. Det var till följd av någon form av depression som var tidigt på 1900-talets början. Och den här farfaren, Christian Moyeux, han är nu död 2003. Oj, det här blev väldigt låga. Låg, men tur att vi har alkohol. Men inte så fall... kanske, men absolut. Fall. Men nu är det då sonen som driver gården vidare tillsammans med barnbarnen. Så det är tre generationer in at play. Vilket är som himla häftigt som vanligt. Verkligen. Vinet vi ska smaka då? Just det. Nu ska vi alltså leta efter det jag läste, plommon. En smak som jag ofta känner i viner. Ja. Förutom rödvinsmaken då. Ja, undrar om den kommer den här gången. Den kommer nog kanske komma. Förhoppningsvis. Och lakris, va? Ja, och även svarta vinbär. Så vi tar väl och stoppar näsan in. Skål, skål. Skål, skål. Oj. Det luktar gott. Ja, det tycker jag verkligen det gör. Det luktar lite... Åh, gud. En ganska djup lukt, liksom. Ja. Och vet du? Det luktar rödvin. Tada! Gud! Alltså, jag kan andas ut. Du kan andas ut. Jättebra. Vi smakar. Nu smakar vi. Ja. Det här var väldigt gott. Det här kändes inte som en av de liksom tyngre vinerna som vi har provat hittills. Det här är ett som klarar sig själv. Det här klarar sig själv, trots att rekommendationen är att man ska äta lamm eller vilt. Eller nöt, har jag också läst. Just det, precis, till det här vinet. Lite lättare faktiskt än de tidigare. Och jag tycker jag att om man tittar på färgen så är den väldigt djupröd. Om ni kommer ihåg förra veckan så var ju det vinet väldigt ljust. Just det, man kunde se rakt igenom det. Ska vi se om det här vinet gråter då? För det fick vi lära oss förra veckan, att vinet ska gråta. Ja. Det gråter ganska mycket. Det gråter mycket och det kanske har att göra med varför gården, när gården startades under depressionen. Oj, nu blir det lite göteborst här. Jag ber om ursäkt. Men i alla fall, jag tycker att Ja, jag vet. Det är torsdag eftermiddag. Jag vet, det är hemskt. Det är sånt som det är. Men, inget ansvar för vad vi just sa. Om vi tittar på druvorna då, så var det ju... Det är tydligen vanligt i Bordeaux att man har blandat. Ja, precis. Att man inte har liksom bara en druva i. Nej. Och det här ska då vara Merlot i huvudsak. Och jag måste titta mina fuskpapper här. Tycker du att Merlot är gott? Om jag får fråga. Jag vet det faktiskt inte, för jag har inte brukar druckit beställa så det? Mycket. Nej, jag brukar inte göra det. Jag har ingen sån här riktig känsla för det. Ska vi se. Jag gör det på grund av en fördom. Jag såg ju Sideways, vet du om du har sett Ja, det? Jag har sett den. I'm not drinking any fucking Merlot, som är ett citat som jag brukar tänka. Men inte riktigt vet jag varför jag egentligen är så starkt, utan det är någonting. Så det här är lite Merlot, jag tyckte det var jättegott. Ja, men det var inte alls tokigt. Nej.
Av någon anledning så står det inte i mina papper vilka druvor det är mer än Merlot. Nej, men oavsett vilket så är det helt enkelt vanligt att man blandar olika i, ja, det här distriktet. Det här är ju konstigt att det inte står. Huvudsakligen Merlot står det bara. Mm, precis. Så då är det väl så. Då får jag äta mina ord då, helt enkelt. Jag dricker gärna Merlot. Ja, uppenbarligen. Mm, tydligen. På det stora hela så tyckte jag det var gott, det fin färg. Och det funkar för sig själv. Precis, absolut. Mm. Ja, nej men tack så hemskt mycket för att du introducerade mig till Merlot. Ja, men tack själv. Mm, tack skål. Mattias. Tack.